faktiskt. Klockan är 12.20 någonting. Jag håller på att vänta in Robin, för vi ska idag åka och kolla på en hästlastbil. Jag tror att vi har bestämt oss, alltså vi har hållit på och kollat på en hästlastbil i 650 år ungefär. Och kommer ju aldrig till skott. Men nu tror vi att vi vet. Vi vet egentligen inte någonting. Men vi tror det, vi ska åka med och kolla i alla fall. Men det roligaste för den här videon är att vi också ska hämta en studsmatta! Chloe ska få en studsmatta i födelsedagspresent. Men hon får den hela dagen, fyller om en vecka. Men jag tänker att det kan vara lite kul när det äntligen har börjat bli vår och lite skönt ute att installera den och så hoppa. Hon kommer bli asglad. Chloe älskar studsmattor. Men innan vi drar igång den här vloggen så skulle jag bli så extremt glad om ni klickade på prenumerera-knappen. Alltså ett tag så bara ökade vi jättemycket, men nu står vi lite still. Och ni måste verkligen hjälpa oss med det här om vi ska nå 100 000 innan typ i år. Nej, men det känns nästan som att ja, vi måste få hjälp, vi måste få era knapptryck för att det ska synas. Det är viktigare än vad man tror, och för er så spelar det inte så stor roll, för det påverkar inte er. Men våran kanal behöver er som tittar på oss att också prenumerera på oss. Så även om ni är vuxen eller barn eller vad ni än är, det räcker att ha ett Gmail-konto och så bara klicka. Nu. Snälla. Nu. Men jag är som sagt på vift. Ska bege mig. Jag håller på att rya lite. Vi ska städa det här idag. Och då är det skönt om det är lite ordning och reda på torpet. Så de kan städa utan att det är stökigt. Och så måste vi, om ni har lite tips på vad Chloe kan ha på sitt skrivbord. För just nu ser det ut så här. Inte så skoj. Så vi måste komma på vad hon ska ha på sitt skrivbord. Jag måste dock ändå säga att jag tycker att det tar sig. Alltså kolla här. Jag har inte spelat sängen idag. Slarv. Jag tycker att vårt hem blir liksom, det går inte så fort, men det tar sig hela tiden. Alltså kolla bara våran walk-in closet. Robins sida, min sida. Det är sjukt skönt, alltså hela vårt rum är liksom, det är så stort. I like it, I like it. Kolla här förresten, har ni sett det här vad Chloe har gjort? Hon har målat tandkräm på hela rutan. Det skulle egentligen hon få städa bort. Det har jag faktiskt sagt till Robin, men Robin tycker inte att Chloe ska behöva göra det. För Robin curlar vår lilla dotter och tycker att hon inte ska behöva... Ja, ingen kommentar. Det ser okej, det här kan jag ställa. They see me rolling, nu åker vi mot Onsala. Jag vet inte hur mycket vi kommer filma, det beror lite helt på vad vi bestämmer oss för. Vad vi kommer fram till. Men kommer vi fram till att vi ska köpa en lastbil utav dem så kommer vi såklart att se det. För då kommer jag vara jätteglad. För jag känner att jag verkligen vill ha en hästlastbil nu. Vi blir lite begränsade när vi hela tiden behöver låna av någon annan. Och visst, jag kanske inte riktigt kan motivera varför vi ska köpa en hästlastbil med tanke på att Shaggy är så liten och vi inte ute och tävlar och så. Men samtidigt så tycker jag att why not? Why not? Men vi ses i bilen helt enkelt. Robin är snart hemma. Glöm inte, prenumerera. Puss. Gäste bilen i stan. Men idag ska vi åka Robins bil. Men den är snyggast. Nu är vi framme. Och jag tänker lämna kameran in the car. Bra kättrar. Spännande. Vi har köpt hästlastbil. Eller så det blåser på oss. Men vi också... köpt en studsmatta! Vi har först och främst köpt en hästlastbil, ish. Ja. Vi har bestämt oss i alla fall. Och vi har köpt en studsmatta. Ja. Jävlar, vad trevliga de var där. Sjukt trevliga. Studsexperterna här i Göteborg. De var lite English med. English, ja. En ladder, det är en stege. Asså, jag trodde det hette later. Mm. Ja, nu åker vi hämta Chloe. Ja, det är ju någonting där bak i bilen. Vad tror vi det är då? Studsmatta! Studsmatta! Ska vi försöka få ihop den eller? Hä? Tror du det kan vara en idé?
ska vi lämna den i bilen? Nej. Jo, vi låter den stå där, va? Nej, ut på gräsmattan. Klart vi ska plocka ut den. Vet du vad jag tror? Vi måste hämta en sax. Mamma. Vad ska vi bygga? På altanen eller på gräsmattan? Gräsmattan. Tror du inte mamma blir tokig då? Akta dig på saxen. Okej. Okay. Oj. De här är väldigt tunga, du. Oj, oj. Ja. Ska du hjälpa mig då, Chloe? Nej. Jag tänkte sätta upp en studsmatta. Det är väl ingenting. Det är väl ingen match. Men bara bära runt den från bilen var ju en match. Kom då! Vi visar alla grejerna. Vad ska pulkan vara då? Den har ju du fixat fram. Sen har vi alltså de här. Det är självklart. Fjädrar. Några påsar. Det ser ut som ben. Det där är nog benhållare. Mjuka nätgrejer. Studsnät. Sarg. Och pulka. Och Chloe, såklart. Nu försöker vi få ihop detta, va, Chloe? Hej då! Det var den hjälpen. We're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold and we don't know. Äter du god mat? Ja. Ja. Idag blev det veggobollar för dig. Nyser du igen snart, eller? Mm. Du är jättenysig idag. Hur går det med studsmattan då? Ja. Ja. Käka lite nu då. Kolla vad bra det blir, älskling. Ja. Får du till ett? Nej. Ja, det får jag nog. Men jag har aldrig gjort det förr. Nej, ser väldigt bra ut. Lyckan är total. Har ni fått en studsmatta? Woho, visst är det kul! Robin, kom in nu. Aldrig i livet. Det är kallt. Vill du vara med? Nej, jag fryser, jag går in nu. God natt på dig. Laui. Laui. Hejdå. Hejdå.